Ja, som ni förstår så har vi valt att ha den här föreläsningen om intersex och intersexrättigheter på grund av att vi har ju jobbat på RFSL i ganska många år med intersexfrågor på ganska lågintensivt. Men på kongressen i höstas så tog ju kongressen ett ställningstagande att i hbtqi ska inkluderas, och i står ju för intersex. Så vad är då intersex? Intersex är erfarenheten att ha en kropp som medfött inte följer normer kring kön. Intersexpersoner eller personer som föds med variationer i könsutvecklingen är ju, det är naturliga variationer i hur kroppar ser ut och fungerar. Men eftersom tvåkönsnormen i vårt samhälle är väldigt stark och människor blir väldigt stressade om man inte passar in i den här normen, så leder de här variationerna väldigt ofta till stora konsekvenser för personen. Och konsekvenser som kan vara både medicinska och sociala. Så därför så finns det en intersexrörelse som arbetar för rättigheter för personer med olika intersexerfarenheter. Och som ni alla vet så brukar vi ibland klumpa ihop så att vi säger att vi jobbar med trans- och intersexfrågor. Men trans och intersex är ju två olika saker. Och en del intersexpersoner är ju såklart också trans. Framförallt om man har blivit tilldelat fel kön vid födseln. Eller att man har fått vård som inte passar en könsidentitet och man kan behöva uppsöka könsbekräftande vård för att må bra. En del intersexpersoner ser sig som icke-binära eller är icke-binära, men många är också män eller kvinnor. Och jag skulle säga att den största skillnaden mellan transrörelsen och intersexrörelsen är att transrörelsen ju generellt sett kämpar för att få tillgång till vård, medan intersexrörelsen kämpar för att slippa vård som man inte vill ha eller som man inte har samtyckt till. Och man vänder sig mot att mycket av den vård som ges syftar till att normalisera kroppen så mycket som möjligt för att passa ihop med det tilldelade könet, istället för att fokusera på de behandlingar som faktiskt är medicinskt nödvändiga för att må bra. Så intersex är ett paraplybegrepp som innefattar en mängd olika kroppsliga variationer. Och ibland så syns de här variationerna redan vid födseln eller ibland till och med innan födseln. Och för vissa så upptäcks de i puberteten eller när man vill skaffa barn. Och en del variationer upptäcks aldrig och det krävs ingen vård. En del av variationerna gör att personer behöver olika typer av vård för att överleva eller för att må bra. Och en del tänker att men om jag ska kunna någonting om intersexfrågor så måste jag kunna en massa om olika diagnoser och så vidare. Men egentligen så handlar det om normer kring kroppar och vad som anses vara friskt och önskvärt. Men trots det så tänker jag ändå ge en kort översikt till vilka sätt som de här variationerna kan te sig på. Så intersexvariationer kan ju påverka olika delar av kroppen. Och det kan till exempel handla om kromosomer som är annorlunda mot vad normen är. Med tanke på hur man tänker att kromosomerna ska vara. De flesta har ju könskromosomer som är XX eller XY. Så det kan handla om att man har 3 könskromosomer, till exempel XXY eller som ibland kallas för Klinefelters syndrom. Eller att man har en könskromosom istället för 2. Eller att man har en mosaik av olika typer av könskromosomer. Och det här kan ge olika effekter i kroppen beroende på hur de här könskromosomerna används i kroppen och blir olika proteiner. Det kan handla om könskörtlar och det är annorlunda mot vad man tänker sig eller att det ska normen är. Det kan till exempel handla om att man har testiklar där man tänker att äggstockar förväntas sitta.
Eller att man har könskörtlar som är olika utvecklade. Eller så kan det handla om olika hormoner i kroppen. Att man är okänslig för vissa hormoner. Till exempel vid någonting som kallas för PAIS, Partial Androgen Insensitivity Syndrome, så känner kroppen inte av testosteron helt enkelt alls. Även om kroppen själv producerar testosteron så känner inte kroppen av det. Eller så kan det vara att kroppen inte producerar hormoner på det sättet som kroppen brukar göra. Liksom. Till exempel vid kongenital binjureparksiplasty, tror jag det heter, CAH, där kroppen inte producerar kortisol på det sättet som det gör i de flesta kroppar. Liksom, och det i sin tur påverkar könsutveckling på olika sätt. Det kan också vara, det finns också andra typer av variationer, till exempel hypospadier, där urinrörets mynning är annorlunda placerad än vad man liksom är normativt för att den ska mynna på kroppen. Och ibland så behövs det opereras för att man ska kunna kissa och ibland inte. Och hur många som är intersex spelar ju liksom inte så stor roll, men det är en fråga som ofta ställs. Och det beror ju såklart helt på hur man räknar och vad som räknas till intersex. Vårdteamen i Sverige behandlar ungefär 20 personer nyfödda per år. Men antalet vuxna med olika diagnoser och personer som har liksom variationer som aldrig diagnostiseras, det vet man ju inte. Så forskning säger att det kan vara allt ifrån 1 på 4500 till 1,7%. Beroende på hur man räknar och vad som räknas. Liksom. Det som vi vet är att antalet personer som är öppna med att man har någon typ av intersexvariation eller som är intersexaktivister är väldigt litet och väldigt lågt. Och att det är ett stort problem med den här tystnaden och att det finns svårigheter att hitta andra att få stöd av eller att spegla sig i. Jag tänkte prata lite om språk också innan jag låter Anna komma in med sin del. Och det som intersex, det ordet som vi har valt att använda, är ju en aktivistterm. För många så är intersex, som jag sa från början, erfarenheten att ha fött sin kropp utanför normen. Men för andra så är det ens identitet. Vissa tänker att jag är inte man eller kvinna, jag är intersex. Andra tänker att jag är kvinna och intersex. Och så att det är väldigt olika. Andra gillar inte alls intersex som ord. För att det är från början en medicinsk term som beskrev vissa diagnoser som ansågs vara mellankön. Och att man vänder sig emot det eller att man har andra typer av variationer som man inte tycker passar in i det ordet. Men en finsk studie som jag ska berätta lite mer om senare, så kom det fram att många av respondenterna undrade om de var tillräckligt intersex för att få vara med. Och det antyder ju också att det finns vissa normer kring vad man tänker att ordet intersex ska vara. Och hur man ska vara för att vara intersex nog. Och de som kritiserar ordet ser kanske inte alls en kroppsliga variation som en del av ens identitet. Utan man tänker att man har en viss diagnos bara. Och att man inte har någonting gemensamt kanske med andra som har andra variationer i könsutvecklingen. Eller att man har någonting att göra med hbtq-rörelsen i stort. Men väldigt många tycker också att det är ett stärkande ord som man tar som sin identitet. Så språket då, som ni vet så jobbar vi ju i en liksom kontext där språk är enormt viktigt. Och språket även på det här området utvecklas precis hela tiden. Precis som i andra delar av queer-rörelsen. Och det finns en massa ord som inte längre används, som vi inte heller använder. Till exempel intersexualism eller intersexuell. Men det kan också hända att jag idag använder ord som är utdaterade imorgon.
eller som faktiskt redan är det i vissa sammanhang för att det är svårt att hänga med helt enkelt. Men så ofta som det går så använder vi ordet intersex och låter det stå för sig själv. Medan intersexperson är en person som själv identifierar sig som intersex. Och att det är en del av ens identitet. En intersexvariation är däremot en variation som man har i kroppen. Så det kan ju finnas personer med intersexvariationer som inte är intersexpersoner. Ett annat ord att säga intersexvariation kan ju vara att säga medfödd variation i könsutvecklingen. Om man vill inkludera alla, även de som tycker att intersex inte är ett bra ord. Det finns ord för normen, även här, och ordet för normen, det vill säga kroppar som inte bryter mot normer kring kön medfött, är endosex. Men det är inte jättevanligt att det används, varken i intersexrörelsen eller i andra sammanhang, men jag tänker att det kan vara bra att känna till. Och på engelska så använder man ju ofta sex characteristics som ett sätt att prata om liksom, men kroppen helt enkelt. Och att istället för hbtqi så säger man SOGI-esque issues. SO står för sexual orientation, GIE står för gender identity and expression och SC då står för sex characteristics. Och på svenska så finns det inte någon jättebra översättning i våra dokument och sådär, så skriver vi könskaraktäristika, vilket är ett väldigt svårt ord, men vi behöver fortsätta att jobba med vårt språk och försöka hitta bättre ord. Jag tänkte också ta en slide som handlar om begreppet DSD ur en intersexaktivistkontext. Den medicinska termen är DSD, Disorder of Sex Development. Det är ett paraplybegrepp som innefattar många intersexvariationer. Det är ett begrepp som många intersexaktivister vänder sig emot för att det är ett patologiserande och stigmatiserande uttryck. Att disorder signalerar att det är någonting som är sjukt och något som måste fixas. Men vissa tycker också att det är en bra term som man hellre använder istället för till exempel intersex. Jag tänkte nämna också att ICD-11, WHO:s klassificeringar av olika sjukdomar och tillstånd, det är ju den nya listan på olika tillstånd som kom nu förra året. Vi var ju väldigt glada för att de diagnoser som handlar om trans var mindre stigmatiserande och att de flyttades från avsnitt om psykiska sjukdomar till tillstånd som har med sexualitet att göra. Så att transrörelsen var väldigt nöjd med nya ICD-11, medan intersexrörelsen inte alls var nöjd och tyckte att det fortfarande var väldigt problematiska formuleringar som finns kvar och att ord som disorder och malformation och andra sådana ord som signalerar att det är någonting fel finns kvar. Och intersexrörelsen globalt kämpar ju för ett samhälle som omfamnar kroppslig mångfald och som ger varje människa rätt att bestämma över sin egen kropp. Rörelsen började som en proteströrelse mot tidiga operationer och medicinska behandlingar som har gett oönskade konsekvenser för personer som vuxna. Och nu sker även en kamp för synlighet, för stöd, för kunskap, mot kroppsnormer, mot tabu och mot diskriminering. Och man kämpar mot medikalisering och mot att kroppar ska normaliseras. Att rörelsen behövs är ganska solklart. Det finns väldigt många historier om tabu och illa behandling inom sjukvården, att man blir lite matt. Som jag sa tidigare då, så finns det en ganska
liten men ändå växande intersexrörelse i Sverige, men också framförallt internationellt, som kämpar för ett samhälle som omfamnar kroppslig mångfald och som ger varje människa rätt att bestämma över sin egen kropp. Det har inte gjorts, så vitt jag vet, någon studie i Sverige på liksom intersexpersoner eller personer som föds med olika variationer i kroppen, deras upplevelser kopplat till mänskliga rättigheter. Men i Finland har man gjort en sån studie väldigt nyligen som kom i år faktiskt. Det är den finska utrikes- och justitiedepartementet som har gett ut en rapport som heter No Informational Options, där de har intervjuat 12 stycken personer som själva har intersexvariationer och 6 föräldrar till barn med olika kroppsliga variationer. Och där man har frågat om upplevelsen av mötet med vården och haft ett MR-perspektiv på det. Så det är ganska intressant tycker jag, även att Finland är ju vårt grannland och kanske inte säger så mycket om Sverige, men det är inte helt annorlunda. I Sverige har nu Barnombudsmannen fått ett sådant uppdrag att utföra en sån studie. Så vi har kontakt med dem och den kommer att hända i år. Det är spännande att se om vi kan få liksom sådana resultat från Sverige som inte bara är medicinska. Jag tänkte visa några citat från den rapporten. Elina som är 36 år berättade att allt de berättade för mig var att jag var född defekt och att jag behövde operationer för att bli hel. Och Kape som är 47 år vittnade om den här tystnaden i barndomen, som säger att han säger inte förrän i 30-årsåldern gick jag till en läkare och sa jag vill veta varför jag tar hormoner varje dag. Jag berättade om barndomens läkarbesök och ärren som jag har på kroppen. Och båda de här citaten kommer ju från vuxna personer som har varit med om vård för ganska länge sedan. Men det som är ganska genomgående studie oavsett ålder är att de som hade fått information från vården som fokuserade på det som var onormalt eller defekt eller att någonting behövde fixas med deras kroppar, det var de som också hade känt sig precis då under uppväxten att man var onormal eller defekt och att någonting behöver fixas. Och att genomgående så beskrev de här respondenterna en lättnad när man fick höra ordet intersex och att man själv kunde leta efter information om att det är liksom naturliga variationer och att det finns andra som man kan få stöd av. Och alla berättade hur viktigt det var med det här med att hitta andra som delar samma erfarenheter. Men så de här 2 citaten kommer ju från äldre personer, men även en förälder till ett barn som föddes för 6 år sedan berättade att en vecka senare då, efter födseln, när den här utredningen har pågått i en vecka, då fick vi veta väldigt bryskt att det är definitivt en pojke. Och sen var case closed. Ingen sa att vårt barn kanske är intersex. Det fick jag själv läsa mig till. Och hon berättar också att när det väl hade liksom fastslagits att barnet var pojke, så började läkarna väldigt snabbt prata om vilka operationer som skulle göras för att göra pojken liksom eller barnet till ett normal pojke. Så även nutida liksom, vård som i Finland då, kan vara på det här viset. Hur ser intersexrörelsens krav ut då? De här kraven som jag tar upp här, de är skrivna av OII Europe som är Organisation Internationale Intersex. De här formulerades 2017 vid ett möte i Wien, som kallas för Wiendeklarationen. Och det här är några av kraven, det finns fler, men jag valde ut några av dem. Bland annat det här med normaliserande kirurgi, att man vill att det ska kriminaliseras.
Man kallar det för IGM, Intersex Genital Mutilation. Och liksom, korrelerar det med andra typer av könsstympning. Att inga ingrepp eller vård innan personen själv kan samtycka ska få förekomma om det inte är så att de är medicinskt befogade. Man vill att intersex ska inkluderas i diskrimineringslagstiftningar. Man vill ge att personer som har utsatts ska få skadestånd. Man vill att personer som jobbar inom vård men också andra yrken som lärare, psykologer ska få utbildning i kroppsliga variationer. Man vill att alla ska ha rätt till vetskap om sin medicinska historia, att ingenting ska undanhållas en med saker som har hänt med ens kropp eller med en när man var barn. Att det ska finnas peer-to-peer-stöd att få. Man har krav kring att det ska vara lätt att ändra sitt juridiska kön och att det ska finnas ett tredje juridiskt kön för de personerna som vill ha det. Och det, för vissa intersexpersoner så är ju ett tredje juridiskt kön ett bra alternativ, men absolut inte för alla. Och intersexrörelsen är väldigt skeptisk till de här liksom, att det ska finnas ett tredje juridiskt kön som ska liksom tilldelas barn som föds med oklart kön. Utan man tycker att det blir bara stigmatiserande och att det som är viktigt med det tredje juridiska könet är att människor ska få välja om de vill byta till det eller inte, eller ändra till det eller inte, när man själv kan bestämma det. Men också frågan kring att intersexpersoner och intersexpersoners organisationer ska involveras i frågor som berör intersex och att det ska finnas stöd för intersexorganisering i Europa. Någonting som ofta lyfts men som jag inte såg i de här listan på rättigheterna, men det är ju en rädsla att genetiska tester på foster ska leda till att fler och fler intersexpersoner aldrig får födas. Och att man liksom inte får finnas helt enkelt. För att man ser redan under graviditeten att någonting är icke-normativt. I Sverige så finns rörelsen liten. Det finns en organisation som heter OAIA i Sverige. Som kanske är 6 personer eller något sånt. Så det är inte en jättestor organisation. Men de samarbetar gärna med oss. INIS, som var intersexuella i Sverige, som var ett nätverk. De är inte så aktiva nu vad jag vet. Har inte varit det på några år. Men de samarbetade vi en hel del med innan OAIA i Sverige bildades. Och sen har vi de europeiska och internationella organisationerna också som vi har kontakt med ibland. Och så som Anna också nämnde så finns vissa patientorganisationer som liksom handlar om stöd och det här med peer-to-peer och kanske inte så mycket om politik. Men de här har vi också till viss mån haft lite kontakt med, inte Turnerföreningen men de andra 2. Och internationellt så har det blivit mer och mer konsensus kring att det behövs göras åtgärder kring intersexpersoners mänskliga rättigheter. Den 14 februari 2019 så antog Europaparlamentet en historisk resolution för intersexpersoners rättigheter. Där man fördömer normaliserande behandlingar och kirurgi. Man uppmanar alla medlemsstater att snarast möjligt införa lagstiftning som skyddar intersexpersoners kroppsliga integritet. Och man tydliggör att intersexpersoner utsätts för olika former av våld och diskriminering i EU. Bland annat, det finns andra saker i den här resolutionen också. Och i vissa länder så finns det redan en lagstiftning som skyddar mot kosmetiskt normaliserande kirurgi och behandling. Och ett exempel är Malta, Portugal och vissa regioner i Spanien. Även FN har tagit upp de här frågorna. Redan 2013 så skrev den särskilda rapportören om tortyr och annan grym, omänsklig och förnedrande behandling eller bestraffning. Det här angående
hbtqi-rättigheter inom vården. Det han skrev var: The special rapporteur calls upon all states to repeal any law allowing intrusive and irreversible treatments, including forced genital normalizing surgery, involuntary sterilization, unethical experimentation, medical display, reparative therapies or conversion therapies, when enforced or administered without the free and informed consent of the person concerned. He also calls upon them to outlaw forced or coerced sterilization in all circumstances and provide special protection to individuals belonging to marginalized groups. Så det här händer internationellt. Anna pratade en hel del om vården i Sverige och Socialstyrelsen gjorde en kartläggning av vården, hur den ser ut, och den kom 2017. Den heter Vård och behandling av personer med intersexuella tillstånd. De skulle inte skriva på det här sättet idag, men för 3 år sedan så använde de det språket. Och som Anna har ju berättat om hur utredningen går till när ett barn föds med oklart kön och att ett juridiskt kön behöver tilldelas inom en månad efter att barnet har fötts. Det som framkom då, det är att det finns ganska otillräcklig data kring vilka medicinska åtgärder som faktiskt finns i Sverige. Att det är svårt att samla det. Det finns så många diagnoser, det finns så ingen samlad bild av det. Socialstyrelsen försökte göra en sån bild men lyckades inte riktigt. Men också att det är ojämnt över landet i hur man tänker kring till exempel kirurgiska ingrepp. Att det är mindre restriktivt i vissa delar av landet och mer restriktivt i andra. Och att det fortfarande finns då problem att säkerställa att individer får rätt att veta vad som har hänt dem. Och det beror ju på att om det har hänt något när man var liten så hamnar det i en journal någonstans. Men hur ska man hitta den när man blir vuxen om man inte vet om att vården har hänt? Så att det handlar ju om, som Anna säger, att försöka uppmuntra föräldrar att berätta. Men det finns inget sätt att säkerställa att barn eller att vuxna får reda på vad som har hänt dem i barndomen. Ja, och intersexrörelsen i Sverige, eller INIS framförallt, och även vi har ju drivit ganska länge att det behövs ett vårdprogram eller en norm för hur vården ska bedrivas i Sverige. Och 2015 så skrev både vi och INIS tillsammans, fast olika brev, men vi skrev samtidigt, brev till Socialstyrelsen där vi lyfte behovet av en utredning av intersexpersoners situation och vård. Och att det borde finnas ett kunskapsstöd för vården. Och förra året så kom ju ett sådant kunskapsstöd. Även om vi inte är helt nöjda med det så är det ett bra första steg. Ja, men etiska frågor har ju lyfts mycket senaste tiden. Och etiska råd i olika delar av Europa och världen har tittat på den här frågan och kommit med olika slutsatser. Och så har även Statens medicinsk-etiska råd gjort när Socialstyrelsens rapport kom. Och de säger ju att tidiga kirurgiska ingrepp får endast göra när de är medicinskt befogade. Ingrepp som syftar till att endast normalisera yttre könsmarkörer ska inte göras innan barnet själv kan delta i beslutsfattandet. Behandlingar ska göras i enlighet med vetenskap och beprövad erfarenhet. Ett annat problem i Sverige är ju vår könstillhörighetslag. Vi vet ju redan att det här är väldigt stora problem gällande transpersoners möjlighet att ändra sitt juridiska kön och få tillgång till kirurgiska ingrepp i könsorganen. Men det ger också en hel del problem för intersexpersoner eller personer som har variation i könsutvecklingen. Paragraf 2 i könstillhörighetslagen idag handlar om intersex eller om variationer i könsutvecklingen. Och där står det att en person ska efter ansökan få fastställt att han eller hon har en annan könsidentitet än den som framgår av folkbokföringen om 1. Han eller hon har en medfödd avvikelse i könsutvecklingen, det vill säga att man har en diagnos. Och 2. En ändring av könstillhörigheten är mest förenlig med utvecklingen av könsidentiteten.
det är ju okej. Liksom, det är bra att man får ändra till det som man känner sig som. Men också att det ska vara mest förenligt med sökandets kroppsliga tillstånd. Så även här har det med kroppen att göra vad man får ändra till och inte. Om man vill ändra till någonting som inte ser ut, om man vill ändra till kvinna till exempel, fast ens kroppsliga tillstånd är mer manligt, så måste man gå via könsutredningsteam och transparagraferna. Det finns ingen åldersgräns som ni kanske ser i den här lagen. Så man kan ändra sitt juridiska kön även om man inte har fyllt 18 år. Till exempel för mycket små barn. Och INUS till exempel lyfter att det finns tillfällen där föräldrar har ändrat sitt barns juridiska kön flera gånger utan att barnet själv har liksom fått vara med och bestämma det. Vilket kan ge problem för barn. Och ansökan görs av vårdnadshavaren. Och samma sak med kirurgiska ingrepp i könsorganen om man har en diagnos då. Vårdnadshavare får ansöka om tillstånd till ingrepp i könsorganen även innan barnet har fyllt 18 år. Och det finns ingen åldersgräns där, vilket det gör ju för transpersoner. Så den här debatten som vi har haft på senaste tiden om att skydda transbarn från tidiga ingrepp i könsorganen i barndomen, så blir det lite dubbelt i att transbarnen, ja men de ska vi skydda från ingrepp som man vill ha. Medan intersexbarnen, de ska vi inte skydda. Om man hårdrar det lite. I det nya förslaget till könstillhörighetslag så innehåller en del förbättringar för intersexpersoner. Men det är också ganska uppenbart att utredarna har gjort ett väldigt bra jobb gällande transpersoners möjligheter att ändra juridiskt kön och få ingrepp i könsorganen. Men man har gjort den andra delen, om inte sex, lite med en armbåge, om man säger. Och det har vi påtalat, att vi tycker att det behövs en ordentlig utredning som bara belyser intersex i den aspekten. Men att vi tycker att det är viktigt att man går vidare ändå med förslaget som det var helst, för att det underlättar ändå i stort, även för intersexpersoner. Men det blir vissa saker som blir lite krångligt. Gällande påverkansarbetet då, vi har ju jobbat en del med intersexfrågor de senaste åren. Och vi har som princip att alltid, så långt det bara går, samarbeta med intersexorganisationer eller intersexaktivister i påverkansarbetet. Ett tag hade till exempel RFSL Ungdom en intersexaktivist i styrelsen. Och vi har också under åren haft ganska väldigt god kontakt med både INIS och nu med OAI Sverige. Men RFSL har ju mycket mer resurser än vad OAI Sverige till exempel har att kunna driva de här frågorna. Och det är ett stort problem. Det behövs ju, intersexpersoners egna organisationer behöver också kunna ha möjlighet och resurser att få delta i det här påverkansarbetet. RFSL har ju en hel del ställningstaganden gällande intersexfrågor som man kan läsa sig till i mål för samhällsförändring. Och de ställningstaganden som finns där, de har vi ju adapterat från den internationella och nationella intersexrörelsen. Det är inte något vi har hittat på själva. Men det handlar till exempel om att vi tycker att intersex ska inkluderas i regeringens hbtq-arbete och i en hbtq-strategi. Att medicinskt omotiverade kirurgiska ingrepp ska förbjudas, så att regeringen borde utreda hur ett sådant förbud kan se ut. Att Socialstyrelsen ska ta fram ett kunskapsstöd, vilket de ju nu har gjort, även om vi inte är helt nöjda med det. Att vårdpersonal ska få utbildning kring intersexfrågor med fokus på intersexpersoners mänskliga rättigheter. Att intersexpersoner ska ha full tillgång till sin egen medicinska historia. Att intersexpersoner ska få ett fullständigt skydd mot diskriminering. Idag så går det faktiskt inte så bra, vad jag kan förstå, att använda varken diskrimineringsgrunden kön eller könsidentitet eller könsuttryck för just intersexpersoner.
Så det här behöver skrivas ut specifikt. Och att staten ska ge stöd till intersexpersoners egna organisationer. Vi har arbetat för att få dit ett kunskapsstöd för vården som jag har berättat om tidigare. Vi har jobbat med könstillhörighetslagen, skrivit remissvar och uppvaktat politiker och sådana här saker. Och där hade vi ganska mycket kontakt med. I första omgångarna där i 2014 och så var det med INIS och sen har vi haft det med OII för att få våra liksom, remissvar och så väl i linje som det bara går med intersexorganisationers linje. Vi har jobbat med stöd. Internationellt så finns det en fond som internationella enheten har som intersexorganisationer kan söka pengar ur. Och här i Sverige så har jag till exempel för ett par år sedan fått möjlighet att lägga arbetstid för att hjälpa OIA i Sverige att söka pengar. Så de har numera 50 000 kronor i alla fall att röra sig med. 2018 så bjöd vi med en intersexaktivist till Almedalen och uppvaktade politiker där, vilket ledde till Sveriges första riksdagsmotion om intersexpersoners rättigheter som Joar Forsell från Liberalerna skrev. Och 2017 så anordnade vi ett litet möte med olika intersexorganisationer för att diskutera om vi skulle kunna samarbeta, vilket också ledde fram till en ansökan om samarbete. Men sen så blev vi tyvärr inte beviljade den ansökan. Där vi pratade om vilka behov som fanns. Vårt möte var personer från OIS Sverige, WHO-föreningen, Kleinfeldernätverket och RFSL. Och de behoven som liksom framkom där, det var ju det här med att få träffa andra, att få stöd. Att vården måste bli bättre, att vuxna har svårare att få relevant vård än barn, särskilt om man bor på ställen kanske där det inte finns ett team. Att det behövs mer forskning, att det behövs ökad kunskap inom vården och fler specialister som kan någonting om olika variationer. Man tyckte generellt att vården är bra på det medicinska men inte så mycket på det psykologiska eller sociala. Man tyckte att tystnaden inom vården måste brytas. Att vi måste prata om språket, att intersex tilltalar inte alla. Hur ska vi prata om det här på ett bättre sätt eller förklara lite mer hur ordet intersex används. Att det inte är bara vissa som inkluderas, andra som inte gör det. Och det här med att bryta tystnad och tabu. Och vi kom inte på något bra, smart, nytt språk på det här mötet, även om vi pratade länge om det. Så det är något som vi har kvar att liksom göra tillsammans allihopa, tänker jag. Och så har jag bara en liten slide på mina källor. Då tänker jag att jag tackar så jättemycket.